32, 31. Här ska vi minimera materialkostnaden för tillverkningen av en burk. Den burken ska ha en volym på 900 kubikcentimeter, men så kostar bottenmaterialet lite mindre än sidomaterialet, en kvadratisk botten. Så inför först och främst lite beteckningar. Vi kallar basytans sida för x och sen så kallar vi höjden för h. Det är väl vettigt. Och därefter så ställer vi upp lite samband. Vi kollar på volymen till exempel. Den är ju x2 gånger h, men den är också given som 900. Så då kan vi få ett uttryck för h och så har vi bara en variabel. Det är det vi vill. Vi vill kunna minimera sidan. Arean, den är ju x till kvadrat plus 4 stycken x gånger h. Men nu vet vi vad h är så vi kan skriva om det där. Kostnaden, som vi då kallar för k av x, den blir ju nu när vi vet arean. Vi kallar materialkostnaden för m. Och det får bli då kronor per kvadratcentimeter på det viset. Så k av x, den blir ju m gånger x i kvadrat plus 2m, den var ju dubbelt så dyr där, för 4x gånger h. Och sen så sätter vi in det h som vi hade där uppe. 900 genom x i kvadrat. Och så förenklar vi det lite grann. På det här viset så blir 7200m genom x. Och sen så ska vi optimera det här. Vi deriverar den och söker nollstället. Inga konstigheter, det är rätt så rättframt det här. Och när vi sätter k lika med 0 så får vi att x3 är lika med, det blir ju 7200m genom 2m, så det är 3600. Så tredje roten av det och då får vi sidlängden till 15,33 centimeter.